Så jag har lagt på 2 lager matta efter spackelkanten där. Men det blir något lager till sen innan det där är färdigt. Men det jag tänkte göra nu är att jag har ju de här där jag har kapat bort kanterna. Så har jag blottat skum här och det här skummet ska få vara kvar. För att ge stabilitet åt båten. Så det ska få vara kvar. Men jag behöver ju få det tätt här emellan. Och då ska jag göra som så att jag har urkapat ribbor här. Från när jag kapade sidorna. Så tanken är att jag ska ta dem här och sätta fast dem. Jag visar här bak kanske lättare. Sätta dem typ sådär. Och så får jag trycka fast dem med någon kontaktlim eller någonting. Och sen plasta fast dem här så jag får det tätt emellan. Sen är det ju ett krux här som jag inte riktigt vet hur jag ska lösa. Den gamla lösningen på den här var ju totalt förkastlig. Med årtullarna. Där är det bara ett hål rakt ner. Och det här hålet gick ju rakt ner till skummet bara. Och det satt väl den här plastårtullen som satt här, eller vad fan det kallas för. Den hade säkert ett stopp ner till, men det var ju söndervittrat för länge sedan. Så allt vatten som kom här, det rann ju bara rakt ner i skummet. Det jag har funderat över, det är att jag tar typ ett sånt här rör som jag haft förut. Som jag har borrat igenom skummet och rakt igenom, så att jag kanske ska fästa ett rör så här. Som går i kant under på. Så blir det vatten nere i hålet här, så då får det rinna rakt igenom röret. Och så plastar jag fast det här röret där under. Jag kanske tittar upp och ner. Där. Ja. Jag tror jag kör på lite och så ser vi vad som händer. Satte fast första biten där med en multibond. Och det blev kladdigare än kladdigast. Så jag tror jag ska skippa det på andra. Jag sätter fast den sådär med klämmorna och så blandar till lite spackel istället. Tror jag blir bättre nästan. Det där blir väl... Vi får väl se hur bra det här sitter när det är härdat. Så får man ta ett beslut då kanske.
Så tänkte jag skulle ge mig på de här och täta åt de här nu. Så jag har kapat ur lite snygga bitar här som jag hoppas ska passa. Så kör jag dem med spackel också. Det där multibondet var ju bara klet. Det var helt värdelöst att använda. Så, då har jag spacklat färdigt hoppas jag för ett tag. Det här var ju ett jädra aber, men nu sitter de här skumtätningarna, eller vad man ska kalla dem för, förseglingarna här sitter fast nu i alla fall. Eller håller på att härda. Så att jag hoppas på att allting sitter kvar där det sitter tills det har härdat färdigt. Så kommer det att bli en del slipning på det här sen. Skönt att det är på plats i alla fall. Nu är sidorna och de här som jag satte för skummet här i relingen, det är plastat och klart. Sen har jag lagt en sån här woven, eller vad de heter, glasfiberväv runt hela sidan och så upp efter relingen, så att det är som ett stycke här nu. Och när jag gjorde det här så fick jag ju slut på glaskulorna, glasballongerna. Men jag ville ändå göra färdigt där, och då provade jag att göra spackel på vetemjöl. Och det här är en vetemjölsfog. Och resultatet på spacklet var ju grymt. Det var ju jätteskönt och smidigt spackel att jobba med. Lite segt sådär. Sen vet jag inte hur nyttigt det är att ha vetemjöl i en båt. Men som sagt, det var en liten nödlösning på några ställen. Det är som inga jätteutsatta ställen så. Det var ju spackel under och det kommer spackel över och glas över. Och så att, men nu har jag fixat nya ballonger så nu kör vi på det. Men det hade varit intressant att veta hur det här vetemjölsspacklet reagerar i vatten. Kanske måste testa det någon gång. För det är ju jättesmidigt att jobba med. Så det ska slipas och sen slipa rent och fint, och sen är det nästan läge att måla där tror jag. Men vi har lite annat vi ska göra först.